den fantastiska årgången 2008. Mm. Och det här vinet summerar väl, vi pratade lite om det här med trender i champagne och det kanske är lite svårt att sätta fingret på något exakt. Men jag tycker mig se att man går mer och mer på något som inte fanns när jag började, var liksom vingårdsspecifik champagne. Det vill säga att man går emot det här med att det ska vara blend från tusen olika ställen. Det här är en sån, det är från en liten vingård. Och också tycker jag mig se att fler och fler vill ha riktigt, riktigt torr champagne. Mm. Och det här är en så kallad extra brytt. Yes. Och det som gör det här lite extra exklusivt är just det du sa, en bestämd vingård. Det är enbart 3745 flaskor gjorda av det här vinet. Den här årgången. Och 120 flaskor allokerades till den svenska marknaden. Och det finns några kvar, tror jag. Ja, 12 stycken eller sånt. 1399. Då frågar man sig direkt, är ett vin värt nästan 1400 spänn? Ja, men det är ju, det får man ju själv avgöra så att säga. Ja, det är ju väldigt sällan jag kanske tycker att jag har... exakt. Jag blir alltid otroligt glad när jag får dricka prestige champagne som det här ju faktiskt är. De flesta, både champagnehus och odlare med stolthet, har ju en prestige cuvé. TNO har faktiskt några olika prestige cuvéer. Men det här är en av dem och det som sticker ut är som sagt att det är gamla rankor, 60-åriga rankor. Så då får man ut ytterligare liksom koncentration och komplexitet från druvorna. De är från en enda liten del i Grand Cru-byn Avis. Och sen har den också legat i 11 år på gästfällning. Det är ju fascinerande också. Så den är väl så kallad sendegorgerad, det vill säga att man har låtit lägga extra länge. Lite snabbt, du nämnde här champagnehus och odlare. Kan vi nämna lite snabbt om det? Och det finns ju också någonting som kallas för special club. Och lite så här, bara bränna av det för de som sitter och undrar. Men champagnehus, det är ju alla de här stora som man känner till. Då äger man oftast ett visst antal egna ägor. TNO äger 27 hektar. Det täcker ungefär 60% av deras behov. Och sen köper man in resterande 40% från de här långtidskontrakterade odlarna som jag pratar om. Ett litet sommeliertips om man någon gång är osäker på vilken typ av producent det är, om det är en odlare eller ett champagnehus. Då ska man kolla antingen på framsidan eller baksidan. I det här fallet på baksidan. Då står det NM. Och det är... Det står för négociant manipulant och det är beteckningen för ett champagnehus. Så alla champagnehus har någonstans på etiketten då står det NM. Niklas Martin. Är en liten odlare så står det RM. Och sen Rickard Martin. Och sen finns det massa olika sådana beteckningar för om det är kooperativ eller om det är just en sån. Lite olika. Men jag nämnde att det fanns 19 000 odlare i champagne. Ungefär 5 000 utav dem gör sin egen champagne. Och då har man sitt lilla vineri och man har en liten produktion. Och hur många är odlare utav dem? Hur många tillhör kooperativ? Hur många är hus? Det kanske vi inte har i huvudet. Men det är 5 000, alltså 19 000 odlare totalt. 5 000 odlare gör sin egen champagne. Det finns 349 champagnehus. Plus minus. Jag tror att det är så det är. Och sen är det ungefär 100 kooperativ. Och kooperativ utnyttjas ju framförallt av de som inte säljer till champagnehus men som kanske inte har råd att ha sitt eget vineri. Nej. Då har man ett gemensamt vineri att använda. Det är väldigt, väldigt vanligt. Man bara en duktig bonde men värdelös på att göra vin. Ja, typ som jag då hade varit. Jag hade varit tillhört ett kooperativ. Det kan ju vara så också. Bara för man är bra på att odla behöver man inte vara bra på att göra vin heller. Nej, men exakt. Och det är den klassiska champagnestrukturen med odlare, hus och kooperativ framförallt. Snyggt. 2008 har ju ansetts vara en riktig höjdare årgång. Ja, men det är väl typ årgångarnas årgång. Årgångarnas årgång. Det är så här liksom alla stjärnor stod rätt på himlen och det är liksom, hittar man 2008 då är det bara att köpa så att säga. Lagringspotential? Den är ju hög. Ja. Den kan säkert lagras 15-20 år. Men det är också utifrån hur man själv tycker. Jag har druckit champagne av utsökt kvalitet från 50-60-tal, men jag tycker att det börjar, när det börjar tappa mousse, tycker jag att det är lite tråkigt till slut. För det kommer ske, även om man har bra odlingsförhållanden, eller lagringsförhållanden, att bubblorna försvinner. Smakar du bourgogne?
Ja, eller typ sherry om man har otur. Men absolut, 15-20 år under bra förhållanden, förutsatt att man gillar så mogen champagne, det är inga problem. Den har kvaliteten för det. Liksom. Hur skiljer sig den här från de andra, tycker du, i stilen? Och hur skulle du, vad skulle du säga om du skulle få den här blind? Vad skulle du sätta på den här? Liksom? Men dels så skulle jag nog bli förvånad att den var så pass gammal, så att säga. Mm. För den känns ju tokung, rent ut sagt. Men det är ju någonting... Alltså den här skulle man ju säkert faktiskt vinna lite på att lufta lite grann. Mm. Och det funkar med champagne? Det funkar, men går det att... Man ska nog passa sig för att göra någon sorts våldsam dekantering. Mm. Och man ser till att man har en riktigt kall karaff och man häller försiktigt. Och man kanske inte gör det på de allra äldsta bubblorna man har, för då man kommer tappa bubblor på att göra det. Och jag kanske inte skulle göra det på liksom någon vintage champagne heller. Men här någonstans, när den ändå är så pass ung, så skulle man kunna göra det om man vill, eller så låter man bara vara i glaset väldigt länge och känna hur den utvecklas. För den är nästan lite sluten fortfarande, och jag tror att den kommer blomma upp. För er som kanske hällde upp i början på provningen och provade av, så kan jag tänka mig att det har hänt ganska mycket i glaset. Vi hällde upp den här nu precis. Ja. Men den här vi får se på efterfesten. Exakt, men det här är potent. Det här är ju, det är väldigt mycket som ligger och lurar det här vinet. Ja, verkligen. Den är både stor och expressiv. Och det händer otroligt mycket, tycker jag, både doft och smak. Och balansen är ju återigen, den är bara... Det bara kramas. Mm. Väldigt fint. Det är ju, som otrolig sagt, balans. Det är inte jätteofta jag ändå öppnar prestigechampagne, även om jag önskar att jag gjorde det. Den bästa champagnen är ju städchampagnen. Om man frågar mig, och då vill man ju helst av allt dricka sånt här, för då blir det ju till och med kul att städa badrummet. Men det är ju någonting festligt när man ändå får knäcka en sån här flaska. Jag kan gilla att man är lite respektlös och öppnar den här, kanske lite ungt, och liksom, så dekanterar man den och så bara äter man ful pizza till och så bara njuter man. Liksom. Mm. För att det är så svårt att förmå sig att öppna de här jävlarna, för att de är så dyra och de är så fina, och man bara väntar på det perfekta tillfället, och det kommer aldrig komma. Så det är bättre att bara säga att kan vi inte bara ses på tisdag, jag tar med min sambo, du tar med din fru, och så bara knäcker vi den här. Underbart. Ja, det är nästan det bästa sättet att angripa den här. Att vi träffas här och pratar med er. Och... Exakt. Exakt, ja men verkligen. Så att det är någonting värdnadsfullt, men jag tycker att man kan vara lite respektlös mot dem där och faktiskt poppa dem, för att annars bara ligger de där och så händer ingenting.